Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom Holmströms matte 2-böckerna. Speciellt med den här andragradsfunktionens graf då. Jag är säker att din lärare har gått igenom den här redan. Men jag ska gå igenom lite bara så att ni ser. Om ni har f av x, som jag pekar där nu, är lika med a, x upphöjt till 2. A är ju 1 just nu, plus b, x plus c. Om a är lika med 1 eller positiv större än 0, det spelar ingen roll, blir där. Så som ni ser, om a är större än 0, så den är glad, brukar vi säga. Men däremot när a är lika med 0, ser du det? Så det är inte andra grad numera, det är linjer som ni ser det kanske. Så kom ihåg det. A får inte vara 0. Det får vara positiv, då är det glad. Och det här är ju negativ. Det är viktigt där. Och sen det är viktigt också att tänka att den här gröna linjen korsar x-axeln. Så när den korsar x-axeln, det betyder att du har nollställe. Så den punkten och den punkten är nollställe. Och det finns också som heter vertex, den punkten, det lägsta. Eller det kan vara den högsta. Ska ta fram det högsta där. Och grafen är en parabel. Vi har en symmetrilinje. Symmetri är hela tiden går igenom den vertex, den högsta. Okej, vi ska kanske titta på om vi kan. Så, som ni ser där, det är ungefär den där som är vertex, x är lika med 1. Det vertex är ju en spegel mellan de två sidorna här som jag visar. Okej, det är lite förklaring där. Så när ni läser nollställena så läser ni de där punkterna. Alltså är lika med noll, brukar vi säga. Det här är ju C hela tiden. Så C hittar man i axeln hela tiden. Okej. Och sen symmetrilinje hittar du hela tiden i vertex. Så om du vet vad det är, symmetrilinje, x är lika med någonting, eller a, så du kan lösa även den minsta värde, brukar man, eller högsta värde, minimivärde eller maximivärde. Okej, vi ska läsa några exempel nu. Här. Ange utan att rita om graferna till följande funktioner har en minimipunkt eller maximipunkt. Vad såg vi innan? Vi har y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Den här a som bestämmer, så har vi a större än 0. Då har vi minimi. Den är glad så här. Så har vi minimi. Om a är mindre än 0, så har vi ledsen, så har vi maximum. Så ska vi titta på a till f nu då. Så har vi a där, är 1. Ni ser inte det, så det ska vara minimipunkt. B. Ser du att det fortfarande, nej, b är nonsens här. Så har du negativ där, negativ 1. Så det måste vara maximipunkt. C. Det finns ingen upphöjt till 2, så a är lika med 0. Så det är varken maximi eller minimi. Det finns ingen andragradsfunktion där. Det är positivt, så har vi minimipunkt. E, så om vi
gör den här så får vi x upp till 2 minus 2x. Det är positiv. Så har vi minimipunkt. Och f. Då har vi negativ. Så har vi maximipunkt. So.